Hej, det är jag som är Bernard. Vet du vad som blivit ännu effektivare mot smutsen och ger ett skinande resultat utan eftertorkning? Nya Ajax, såklart. Onsdag. I'm gonna confront Roger. That is not a good idea. The guy is dangerous. I'm sure Lococo's not gonna hurt you. Just as sure that these guys will. It's your call, Buckwheat. Now they want what we have. You scum, Lococo. Shoot them, you're gonna have to shoot me too. Wise Guy, onsdag klockan 20 på TV3. Kriget har spritt sig över hela Europa och ubåtarna är herrar på haven. Unser båt. Moralen ombord är hög och männen är övertygade om att Tyskland ska vinna. Men ett hemskt öde ligger och lurar. Scheiß Zerstörer! Alarm! Om du lyckas överleva sjunkbomberna så kommer den psykologiska påfrestningen att ta koll på dig. Ubåten tisdag klockan 20. Just det. Här står jag och kollar in gamla repriser, men inte vilka repriser som helst. Det är det bästa ur mina program, de som har gått i vår. 21.00, som vanligt alltså. Det är bara att hänga med. Park Avenue 79, en sensationell miniserie baserad på Harold Robbins bok. You like me, huh, Ross? Are you kidding? Snart på TV3. The Miami Vice. What's that for? Proof. Say cheese, pal. Men kameran ljuger. För här handlar det om voodoo. But what I do know is that it can be yours. If you were there, now you see him, now you don't. You're talking voodoo, man. Why don't you just give it up? Svart magi och fara. Ikväll klockan 20.00 på TV3.